har Emil alla 63 en jättestor databas. Inte fan spelar det någon roll när man låter som ett kolmårdstroll och det är så svårt att vara en Don Juan. När man låter som ett barnprogram är hotiken. Ska ni dansa nu? Det är jättebra danslåt, eller? Ja! För finnar och ryssar och Norrköpingsbor, jag har det värre än du någonsin kan tro. Blir ingen wine när lampa är släckt. Om man har en ful dialekt. Oh. It is spice today when I learn this song. Svenska betyder det ett ord i skjorta tom. Gud vad du är grann, det låter inget bra när du är en kvinna med storm vill ta. Du får inte smeka henne, kyssa hennes hög om du låter som en motala uvi. Och det är så svårt att vara en Don Juan när man låter som en barnprogram. Kommer liksom av sig. Kan ni den? Det är all sång. Det var Lasse Berghagen som skrev den här skitlåten om ni undrar. Finnar och ryssar och Linköpingsbor, de har det också svårt, det kan du tro. Det blir ingen why när lampa är släckt. Skallebyn, alias Finnstång. Vill ni själva att ni kom hit? Och vågar inte ge sig till känna idag. Skulle inte jag heller. Jag är runaway train, never going back. Runaway on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow I need a hit. Hur är det alls om det? Norrköpingsbor, jag har det värre än du någonsin kan tro. Det blir ingen why för en Finnspångsbor. Om man har en jätte väldigt tur i all. Kommer jag tillbaka till takten nu? Lägg!